Nej men hej på du och hjärtligt välkommen till kursen Avancerad webbutveckling med HTML och CSS. Eller som vi populärt i branschen brukar kalla den AVH201. Jag heter Christian och tillsammans med min gode vän och kollega Lars, eh, Hans Westman sorry, så kommer vi att göra det bästa vi kan för att du ska lära dig så mycket som bara möjligt om det här. Avancerad webbutveckling med HTML och CSS. Är det någon som vågar se på en gissning vilken kurs som ni nyligen haft som både breddar och fördjupar saker och ting inom webbutveckling åt HTML och CSS. Och om det var någon som missade på VUK-kursen då har du helt rätt och eh, du kan hämta ut en guldmedalj i receptionen. Grattis! Den här kursen går ut på att göra bättre webbplatser än vad du gjorde i VUK-kursen. Det finns två aspekter av att göra bättre webbplatser och det kommer vi att gå igenom i den här kursen. De två stora klumparna är nämligen att vi kommer att optimera själva webbsidan i den första delen av kursen så att webbsidan blir optimerad. Och den andra delen av kursen går ut på att optimera processen med att ta fram webbsidan. Att göra processen kort helt enkelt med framtagandet. Så optimering av sidan och optimering av processen är de två sakerna som vi kikar på i den här kursen. Vi kommer att optimera både processen och att optimera koden och helt enkelt optimera sajten så att den blir bättre. Men vi kommer att kika på det om en liten, liten stund. Vi kommer även att kika på någonting som heter objektorienterad CSS och lite andra olika tekniker vi kan använda oss av för att på ett snabbare sätt ta fram en webbsida. Kommer även att kika på olika ramverk som vi kan använda oss av för att göra processen kortare med att ta fram webbsidan. Så, hur är då den här kursen upplagd? Ja, på det stora hela så består kursen av sex stycken moduler. Och i kursen så har vi tre stycken examinationsuppgifter examinationsuppgift nummer ett och tre, det vill säga första och sista. Där skriver du en processanalys och i den i mitten så är det ingen processanalys där det är bara godkänd eller inte godkänt så att säga. Kan nämnas det att eh, de här första och sista uppgifterna till de här uppgifterna så ska de ju funka och det ska finnas en processanalys. Den här processanalysen är ganska tungviktig av naturen när det gäller att komma fram till vilket betyg du får på kursen. För att få ett VG på kursen så ska du ha VG på både första och sista delen. Eh, mittendelen den behöver ju bara vara G så att säga men har du ett VG på första och på sista delen så blir det ett VG på kursen. Har du godkänt på de allihopa eller VG på bara den ena delen då blir det ett G i kursen. Komprände. Så. Vi kan säga att den här kursen består av tre stycken olika delar. Första delen skulle vara att optimera Eh, själva webbplatsen, det vill säga optimera hur taggar är skriva, optimera hur eh, antalet CSS-filer påverkar, optimera bilder, eh, testa olika bildformat, eh, optimera antal pixlar som en bild utgör, optimera kvaliteten på bilder, optimera eh, som vi laddar ner från webben och så vidare. Vi optimerar alla komponenter som ingår i webbsidan. Det är den första delen. Den andra delen av kursen, andra examinationsuppgiften, den handlar om att använda något som kallas för preprocessorer för att eh, skapa CSS. Det finns nämligen eh, olika sätt vi kan använda oss av för att skriva CSS, inte vanlig CSS utan vi skriver CSS på ett lite roligare sätt och den här saken som vi har skrivit de kommer sedan att kompileras till CSS-filer. Vi kommer att kika på det senare i kursen men det är ett jättebra sätt att göra CSS-filer på. Tredje uppgiften i kursen handlar om att använda ramverk för att eh, ta fram en webbsida. Finns flera stycken olika ramverk. Vi kommer att kika på exempelvis bootstrap, foundation, bulma, tailwind och eh, lite sådana här olika ramverk. Färdiga eh, prylar som vi helt enkelt bara kan använda oss av på vår webbsida för att optimera tiden det tar att göra webbsidan. Första delen i kursen som sagt handlar om att optimera de ingående komponenter på webbsidan och den sista delen handlar om att optimera processen med att ta fram webbsidan. Så där, här har vi de olika moduler som kursen innehåller. Första modulen handlar om en introduktion till att optimera hur funkar till exempel webbläsare, webbservrar? Vad är det för saker och ting som vi kan optimera helt enkelt för att kommunikationen ska gå så bra som möjligt? Efter det där så kommer en modul där vi ska optimera CSS som vi har. Efter det där så kommer det modul som handlar till mångt och mycket om hur optimerar vi saker och ting som finns på webbsidan, bilder och så vidare. Efter det där kommer vi... ja, alla de här tre första delarna hör till den första inlämningsuppgiften som handlar just om optimering. I grönt kommer modul nummer 4 som handlar om preprocessorer. Det är bara en modul som handlar om preprocessorer och den delen har en inlämningsuppgift. Sista två delarna handlar om eh, ramverk och där kommer vi att gå igenom massa olika ramverk som finns och hur de funkar och hur man använder sig av de här ramverken. Och eh, slutligen i del nummer sex då kommer vi att kika på lite mera professionella tekniker som vi kan använda oss av för att eh, ta fram en webbsida helt enkelt. Så, där är de sakerna som jag kommer att gå igenom på den här kursen. Vi kan väl ta och kika lite grann på uppgifterna som vi har. Du kommer att i den första uppgiften stifta återbekantskap med den examinationsuppgift som du gjorde i webbutveckling med HTML och CSS kursen. Så det är den inlämningsuppgiften som du använder dig av för att optimera saker och ting. Oavsett om du lämnade in en väloptimerad version eller inte i VUK-kursens examinationsuppgift så har du här alla chanser att göra den ännu bättre. Det finns dessutom lite saker som ska vara med som inte har med pixelantal på bilder och så vidare att göra. Det är en del andra saker som ska in i den där. Men, det är det i alla fall du ska göra. Det finns dessutom lite olika tekniker för att skriva CSS-filer på. BEM, SMAC och OCCS, och Ord som du antagligen inte har hört talas om men det kommer att gås igenom. Du ska använda någon av de här metodikerna för att göra HTML och CSS på din sida också. Den första uppgiften handlar väldigt mycket om att testa och testa och testa. Du gör på ett visst sätt, du mäter. Du gör på ett annat sätt och mäter. Den här bilden, om den är så många pixlar bred, hur många kilobyte blir den då? Om jag förändrar bilden och gör den så där många pixlar. Hur många kilobyte blir den då? Det handlar väldigt mycket om att testa och att optimera. Att göra olika bildformat och så vidare och så vidare. På den andra uppgiften så ska du använda preprocessorer. Det du kommer att få utav mig är dels en HTML-fil. Med HTML kod i. Och en bild på ett slutresultat. Hur webbsidan ser ut helt enkelt. Det är din uppgift att eh, göra CSS-koden med hjälp av preprocessorerna vi kommer att gå igenom. Och få mockupen att likna så bra som möjligt. Så HTML-filen du får, se den som en skrivskyddad fil. Den får du inte röra. Eh, inte ens namnet på stilmallen får du lov att röra. Stilmallen ska heta Style.CSS. Och eh, du använder helt sonika den här HTML-filen och mockuppen för att återskapa CSS som jag nog har använt för att eh, få snurr på den här. Den tredje uppgiften går ut på att du ska skapa en sajt och du ska använda ett ramverk. Vi kommer att gå igenom några olika ramverk i kursen och du ska då använda något av de här ramverken för att realisera en sajt. Testa och greja med olika layouter på den här. Låt oss säga att du har en idé på en sajt. Den här sajten kanske inte innehåller något formulär överhuvudtaget. Strunta i det. Gör en sida som har ett formulär. Testa och nyttja så mycket grejer du kommer på i ramverket för att få en sida byggd helt med ett ramverk i botten. Kan för övrigt nämnas det att de flesta av de här ramverkena är Lite bökiga när man börjar med dem, det är många nya ord som dyker upp, ord som man kanske inte normalt sett använder. Om jag vill ha lite padding på toppen av en grej så är det så lätt i CSS att skriva Padding Top, men så kanske det heter pt-2 i något ramverk och det är det sättet som ni ska använda er av. Även om det är första gången i alla fall man gör det verkar ta lite längre tid. Så det är det som är styrkan med ramverk. När du har lärt dig vilka ord som ett visst ramverk använder, då eh, går det mycket, mycket snabbare att realisera en sida alla gånger utom den första och det är den första gången som du gör här i skolan. Så! Precis som du är van vid så har vi handledningar och workshoppar eller rättare sagt klassing. Det du gör det fungerar precis som det gjorde i tidigare kurser. Eh, torsdagar Eh, klassäng, fråga vad som helst och eh, tisdagar för specifika problem och då skriver du upp dig på listan. Du är gott van vid hur det där funkar i det här laget. Även eh, slå ett slag för forumet. Eh, om du har en fråga som överhuvudtaget rör kursen ställ frågan i forumet för då kan alla se svaret. Och... Eh, under kursens gång så bygger vi upp en bank med frågor och svar i forumet. Kan för övrigt nämnas att om du har ett problem och vill ha ett snabbt svar på din fråga, då är forumet ett bra ställe. Att skicka ett direktmeddelande till läraren är ett långsamt sätt att få ett svar på. Så vill du ha snabbt svar, forumet. Jag lovar, det är mycket, mycket bättre. Så där. Schemat, inga konstigheter. Allting är upplagt och funkar precis på samma sätt som det gjorde i VUK-kursen. Det finns ett schema och i det schemat så finns tiderna för när saker och ting kommer att vara handledningar och klasshäng och sådana grejer. Resten är det du som håller i takpinnen så när du har klarat en del av kursen då öppnas nästa del av kursen precis som det gjorde i VUK-kursen. Och jag hoppas verkligen inte att du har glömt av hur saker och ting funkade i webbkursen. Det här är ju fortsättningen på webbkursen helt enkelt. Jag hoppas jag inte behöver säga det men mobilappen till Canvas är fruktansvärd, den är hemsk, den till och med luktar lite illa. Avinstallera den fort som busen. Och när du behöver på mobiltelefonen göra någonting som rör Canvas-sidan så tar du webbläsaren och surfar till den sidan. Det funkar klockrent. Appen är hemsk, den layoutar om allting och man får ingen som helst röd tråd i den. Så det har du hört förut, Canvas-appen är hemsk. Ta bort den. Sådär, eh, i vår kursen så hade vi en bok som vi följde från start till mål. Så är det inte i den här kursen. I den här kursen så har jag gjort och håller på att göra en massa inspelningar. Så primärt så är det mina filmer som du kikar på och lär dig hur saker och ting funkar. Jag tar upp det mesta i filmerna och det mesta som du kommer att behöva finns förklarat i filmerna. Skulle det vara så att det är någonting som du undrar om så har vi ett helt internet där du kan ställa frågor och kika dokumentation och så vidare. Framförallt som sagt så är det filmerna som utgör grunden så glada nyheter. Du behöver inte köpa någon bok i den här kursen. Så det var det. Eh, kursen handlar helt enkelt om att optimera saker och ting. Dels ska vi optimera komponenterna på en webbsida. Det är första halvan av kursen och den andra halvan av kursen är att optimera processen med att ta fram en webbsida. Att optimera dig helt enkelt och eh, de två optimeringsgrejerna låter alldeles strålande så de kör vi på. Jag och Hans hoppas att du får en bra tid på den här kursen och lycka till och så ska det bli spännande att se allt som ni skapar i den här kursen. Tack för mig.